Hej, det är coach Jenny här. Ett problem som väldigt många av oss har är acceptans. Svårighet att acceptera livet som livet är, oss själva som vi är, människor runt omkring oss som de är och situationer som de är. Så jag vill bjuda på en stund tillsammans, en kort stund där du bara får följa med och ta in acceptans för dig själv. Så du behöver inte göra någonting annat än att bara sitta eller stå eller ligga, hur du nu positionerar dig framför din skärm. Och bara känna att du är okej, precis som du är. Vad du än skäms för i dig, vad du än är stolt över i dig, vad du än är bitter för, arg, irriterad, vad du än vill gömma, vilka fasader du än sätter upp. Så är du okej. Precis som du är. Här och nu. Helt utan undantag. Är du helt okej som du är? Och låt de orden sjunka in i din kropp nu. Ge dig själv en stund att känna det. Inte bara tänka, utan känna också. Att du är helt okej.